Ja, jag har fått en fråga från en av er följare här vid angående felkodsdatorer. Och han hade då en XC60 tror jag det var från 2020. Och hans BSR-läsare kunde inte läsa av den bilen. Och det kan vara så att de inte har tillgång till just Volvos nya system. Och frågade mig då om jag visste någon läsare som kan klara av systemet. Och jag har forskat lite i detta. När jag köpte denna felkodsläsare som jag har, iCarsoften, så kom det fram massa olika årsmodeller och modeller på Volvo-bilar som man kan använda denna på. Sen det fiffiga är att man kan uppdatera denna själv, för den skickar ju gratis uppdateringar. Och när han gör det så blir han kompatibel med även de nya modellerna. Så att du kan köpa en sån här och uppdatera den själv. Dock finns det en risk att vissa grejer försvinner. Jag ska visa det på den andra bilen. Jag vill inte koppla in felkodsdatorn i denna bilen i och med att det är Volvos bil. Men jag ska faktiskt visa vilka grejer som kommer försvinna. Men det spelar egentligen ingen roll, för du kan göra de grejerna ändå fast manuellt. Men vi kommer gå in på det lite längre in i filmen. Glöm inte att prenumerera och glöm inte tumme upp, så tycker jag vi sätter fart och så ska vi prata lite om den här läsaren. För det finns jättemycket funktioner med den här läsaren och vissa av dem försvinner som sagt var när det är en ny bil. Ja, och då är ju denna inkopplad här nu i X90. Och det funkar likadant i den nya bilen. Dock försvinner vissa funktioner som jag sa. Och de funktionerna, alltså själva de här diagnostikfunktionerna kommer alltid fungera. Så du kan stäcka felkoder och sånt. Men just inne på service här vid, den kommer finnas kvar så du kan släcka själva servicelampan. Däremot att ställa bilen i serviceläge kan du inte göra om du har uppdaterat den i efterhand. Så då kommer den inte fixa det. Även BMSen går inte nollställa om det är så att du har uppdaterat och har en ny bil. För att den här läsaren är konstruerad till bilar fram till 2015. Och sen har de då gjort en efteruppdatering då. Och då har de inte fått med de här grejerna som är förprogrammerade i denna. Kanske kommer längre fram i framtiden. Men just nu fungerar det inte med uppdateringarna. De här grejerna kommer inte heller fungera, tror jag inte. Och inte den heller. Så de här, alltså alla de här funktionerna kommer försvinna. För de kommer inte kunna kommer synas på läsaren, men de kommer inte funka på bilen. I de nya bilarna. Men de funkar på de gamla. Där och detta med volt kommer finnas kvar. Så du kan göra till exempel ett belastningstest med denna. Även på din nya bil. Även fast den är ny. Och inte kompatibel med läsaren, va? Men det viktigaste är ju felkodsökningar, tycker jag. För servicegrejerna där, vi kan man göra manuellt. Till exempel denna då. Denna med att ställa bilen i serviceläge. Det är för att om du har elektronisk handbroms och du ska köra ut kolvarna liksom. Kan du göra det manuellt. Du kan göra det med batteri. Alternativt eller gör det mekaniskt. Jag har visat en video på det. Finns på kanalen. Så den funktionen försvinner ju, men ja. Det är liksom vad ska man säga? Det går att göra det ändå. Och BMS-funktionen använder du bara när du byter batteri på bilen. Och det finns så här fulknep hur man kan gå runt också. Jag tänker inte gå in i närmare detalj på det, för jag kan inte exakt hur man gör. Men det finns fulknep för dem som man kan komma runt det där. Så, och de andra vet jag inte. Så jag brukar inte använda dessa så ofta. Den har jag använt en gång när jag fått luft i ABS-systemet. Men det får man inte så ofta. Och det är ju på dieselbilar. För att få igång rengöringen på luft på den här på partikelfiltret. För på nya bilar,
Om du tänker att du har haft en C30 eller en V50 från med de här 2,0-motorerna, 1,6 och 2,0, så var man ju tvungen att, vad heter det, byta dem, alltså vid samband med kamrumsbytet, för de var inte självrengerande. Men de modellerna efter det, sen när typ D2, D3 och D4, D5 kom, då blev de självrengerande. Vilket gör att du kunde starta igång en rengering eller tvinga igång en rengering med den här läsaren. Så det är ett jävla bra om du har en dieselbil. Annars alla andra de här funktionerna kommer fungera för dig. Det gör de. Och den är jättelätt att uppdatera själv. Det finns instruktioner. Så ska du köpa en läsare, ska du köpa en sån här. Den kostar inte så jättemycket heller. Och som sagt, det får ju gratis uppdateringar. Och alla funktionerna som är där inne till exempel, de ska finnas med. Select. Ska vi se. Då väl inne i den här sökningen här vi, så hittar du då alltså XC60, XC40 till exempel, V90. Alltså alla de nya bilmodellerna finns med i denna när man uppdaterat den. Och det kommer lite uppdateringar lite då och då. Så att det här är faktiskt ett bra köp. Det är nog det bästa köp du kan göra hittills om du inte vill skaffa vidare. Men jag tror inte du kan få vidare att funka heller på de här nya bilarna. För att det är ju alltså en licens på det egentligen på Vida som Volvo lämnar ut till typ Ahlbergs och till de här större auktoriserade verkstäderna. Och jag tror inte de har lyckats att knäcka den koden än. För det finns ju Vida, men jag tror de funkar bara fram till 2014 tror jag. Inte helt hundra, men jag tror det. Så då är den här ett jäkla bra köp, ett jävla bra komplement. För du kan nollställa felkoden med den i alla fall. Det kan du ju göra. Och du kan som sagt vara använda det som jag använder mest. Att mäta batteriets spänning och sånt på en nyare bil. Så att det är väl lite det. Och det är egentligen det enda du behöver ha för att uppdatera. Den är egentligen en vanlig dator. Och allting medföljer ju här med sladdar och sånt till denna med USB-sladd. Så egentligen bara en dator, och sen laddar du hem programmet gratis och sen laddar den hem versionen till det. Du kan till och med ändra språket i svenska på denna. Så att nej, det här är det bästa köpet du kan göra hittills, så jag kan hitta i alla fall. Sen kan jag ha fel, men jag tycker det i alla fall. Jag har läst av detta rätt. Du får rätt mycket för pengarna, men det kostar 1600 kronor denna. Och ibland hittar man den för 1200. Dock är den bara för Volvo och Saab. Men det finns ju de som klarar alla bilmodellerna med. Men nu har du en XC60. Och då är det här det bästa köpet du kan göra. Jag hoppas att det här besvarar din fråga lite. Och det var lite det jag hade kommit med idag. Jag ville bara besvara den här frågan. För att det som jag sa innan. Vida kommer kanske inte fungera på de här nya bilarna. I och med att licensen som finns ute på internet som de har knäckt, den är ju inte kompatibel med de nya modellerna. För Volvo släpper ju ut en egen licens till verkstäderna. Och Vidas licens kostar 35 000 om året att hyra av Volvo. Så det är inte värt de pengarna att betala det för att ha en felkodssystemet hemma liksom. Och då är den här ett jäkla bra komplement. Och använda. Jag tycker denna är bra för att du har allting i denna. Har du en bil från 2015 så kan du göra rubbet med denna. Har du en bil från 2020 så kan du i alla fall släcka felkoden med den. Och du kan göra ett belastningstest med den. Det är väl lite det. Ställas bilen i serviceläge, det kan man göra på ett annat sätt i så fall. Det finns ju man kan göra den mekaniskt. Till slut så kommer de att uppdatera att allting fungerar på den. Det är helt övertygande. För det kommer nya uppdateringar lite så här titt som tätt till just iCarSoftan. Så det är faktiskt en jäkla bra felkodsdator. Så ja. Glöm inte prenumerera på kanalen. Och glöm inte tumma upp det här klippet. Så ses snart igen. Hej då.